igång här på Hovet. AIK gästas av Västerås i den 19 omgången. Snart alltså Västerås fulltaligt. Johan Skinner som kommer in på isen då. Tittar på den här öppningen för ledning Zetterberg. Det är 1-0 för Västerås. Lukas Zetterberg som är Västerås ledningen. Och det hinner väl bli då i powerplay. Så de där redan tjusiga powerplay-siffrorna. Filip Broberg. 17-åringen rundar Broberg. Vad händer här? Broberg som... Lukas Zetterberg till Kalle Östman. Så bänker Östman till Zetterberg och det är 2-0. Ja, det där samarbetet som visar sig framgångsrikt ännu en gång här för Västerås. Och det är Lukas Zetterberg som gör... Här har vi ett skottläge. Han får inte iväg pucken här, Broberg. Och då finns Zetterberg spelbar. Bergman och räddar Källgren. Mattias Bäck. Han passningar rakt i gapet och då kommer Max Lindholm. Hattrick senast och är mål idag igen. Max Lindholm tar AIK in i den här matchen. Och det är ett riktigt fint mål här av Lindholm som gör sitt... Från en situation då. Kalle Östman och Zetterberg där borta. Lukas Zetterberg för ett hattrick. Och vilket skott när Lukas Zetterberg och Kalle Östman har kokat ihop samtliga tre Västeråsmål i den här matchen. Och det är så kliniskt, så effektivt när... Det var tekat av Jesper Johansson. Är vi då hetta i mål. Västerås leder 4-1. Och det är ett fint avslut av Fredrik Hetta. Ja, det ska vara högerskyttar för Västerås. När ju Zetterberg gjort hattrick. Och där Fredrik Hetta. Här kommer pucken för en retur som Västerås efter mycket bekymmer får tag i. Acke Ringström spelar bra. Här är Bergman. Och där är Källgren. Här är väldigt, väldigt bra form. Tredje raka segern. Kommer alltså här mot AIK. Och så kanske Östman. Han har ju lyckats med allting men inte med den där backhanden. När Västerås alltså borta besegrar AIK med 4-1. Det är den tredje raka segern för Västerås som gör en imponerande insats.